Två personer som låg och sov i den gamla husvagnen när de vaknade upp mitt i natten av rök och eld. Svårt sjuka Joanna Gita berättar att de alla räddade sig ut i sista stund. Barn, tot ce aveam și noi aici în caravană. Am rămas dezbrăcată, mi-a dat niște vecine după aici geaca, fularul și pantaloni și tot ce e pe mine. Pastile, că aveam niște pastile și alea mi s-au ars. Tot, absolut tot. Den farliga levnadsmiljön i lägret är en anledning till att Stockholms stad bestämt sig för att kåkstaden i Högdalen måste rivas. Senast på måndag morgon måste de som bor där flytta. Nu ni mai de lume, penga nu ni mai de aici. Bani, nu ni mai de lume. Și nu avem cu ce trăi. Dacă ne putem să ne mai întoarcem, ne mai întoarcem. Vi har följt med Bienvenido Flores som hjälper rumänerna i lägret och representerar dem i kontakterna med svenska myndigheter. En grupp män har ringt och vill träffa honom. De är mycket upprörda och rädda. De flesta av dem vill inte bli filmade. De tror att de är utvisade och förstår inte varför de registrerats på en lista som kronofogden gett ut och som gäller avhysningen. Don't be worried for this. This is not interdiction. Not interdiction. You can come in back to Sweden, but you're not living in the forest. This is illegal to living in the forest. Romeo och Marinella Lungo är två av de hittills 75 personer som tackat ja till en gratis bussbiljett hem till Rumänien som socialförvaltningen erbjuder. Men många andra har redan packat ihop sina saker och flyttat till ett nytt kåkstadsliknande läger i en annan söderförort i Stockholm. De 39 personer som kronofogden listat från kåkstaden ska nu betala 600 kronor var till kronofogden i avgift för avhysning.